Hej! I den här videon ska ni få följa med när jag frös vår hibiskus för första gången. Och det är från litet frö till att jag planterar en liten planta. Häng med! Här har jag fröna som jag ska plantera. Så små och söta är de. Och de är helt ludna. Jättegulliga är de. På ena sidan så är den lite rund. Och på den andra sidan här så är det som en liten navel nästan. På de här fröna. Så jag kommer nicka de här. På den runda sidan, på ryggen eller vad man ska säga. Och man nickar dem genom att skära av en pytteliten del av fröskalet. Och då är det lättare för vatten att komma in och då gror den fortare. Om man inte gör det här så kan det ta, ja, det kan ta ett halvår eller längre ifall man har otur för fröna att gro. Men ifall man nickar dem så brukar det kunna gå ganska fort på bara några dagar. Så att de här fröna ska nickas, men först så kommer jag lägga dem i vatten över natten. Och se till att de verkligen blir blöta. Så får de ligga i det här vattnet som är fingerljumt ungefär. Här är då de här tre hibiskusfröna som har legat i vatten i ett dygn ungefär. Då ska jag nicka dem. Och då ska man vara försiktig med den här lilla naveln, eller vad man ska kalla den, och skära på baksidan på den här ryggen, eller vad man ska kalla det. Jättelite, bara pyttelite i yttersta skalet. Man ska inte skära in i själva fröet. Så det här räcker alldeles. Då tillåter man fukt att komma in i fröet så att den kan gro. Så då tar jag nästa. Och så ser jag till att det är rätt sida här. Och så skär jag pyttelitet snitt i den. Så. Och den tredje. Nu ska vi se. Pyttelitet. Så där. Och där var jag klar med att nicka fröna. Då tar jag en liten bomullsrondell och så häller jag på lite vatten så att den är precis mättad, den här bomullen. Och det här vattnet har jag kokt och sen har det fått svalna. Och så lägger jag på de här fröna, liksom trycker till dem så att de är helt inburrade i bomullen här så att fukten verkligen kan komma in i fröet. Så där. Och så stoppar jag in det i mitt minidrivhus som står på värmematta. Och så sätter jag in fröna i miniväxthuset. Och då har jag gjort i ordning tre frön till av en annan korsning som jag också kommer lägga in här på groning. Ska vi se om det får plats. Så där.
där ligger de små fröna. Och så har jag lite sticklingar på gång. Så. Då lägger jag på huvuden igen. Så får den det varmt och skönt och så torkar de inte ut. Det är det absolut viktigaste, att de här fröna håller fukten nu så att de kan gro. Och det hjälper ju växthuset till med. På lite håll ser det ut så. Och sen har jag en liten lampa ovanför. Nu får de ligga här och så kommer jag titta till dem hela tiden för att försäkra mig om att det inte blir torrt åt dem, utan det måste vara fuktigt hela tiden. Och på det här sättet så kommer jag ha kontroll över ifall de gror och hur fort det går. Det går att plantera ner direkt i såjord också, men då är det nog att man steriliserar den jorden. Och det har jag en video om som jag kan länka till här nedanför också. Nu ska ni se vad som har hänt. Det har gått 3 dagar sedan som jag satte de här på fröna på groning. Och titta vad jag hittade idag. Ska vi se. Titta, det har börjat komma ett litet blad. Jag ska se om det går att komma närmare här och se. Titta. Och den här har börjat öppna sig mer också. Den här har inte hänt så jättemycket med. Men det var en av de andra som också hade börjat. Den har börjat spricka upp också. Så himla spännande det här. Den kanske lite grann, men den är långsam. Och den här ganska långsam också, men de är på gång. Jag tror allihopa förhoppningsvis är på gång, men den där har verkligen kommit långt. Nu ska vi se. Putta ner de här så att de står med. Men det är ner så att de inte torkar ut. Så himla kul alltså. Sen så får man ju vara försiktig för att det är jättelätt att märka att de torkar ut på det här sättet. Så att jag har varit noga med att vattna på dem så ofta jag kan. Och jag la dem på ett sånt där takeaway plastlock. För det var det jag hade som var plattast. Och så häller jag så att det är lite extra vatten där. Huvudsaken är att kanske fröna inte ligger i vatten, men padsen kan ju definitivt ligga i vatten. Kul! Nu har det gått ungefär en vecka och ni ser ju här vad mycket den här har växt. Så himla söt. Och det är en till här på gång, den som bara hade rot förut. Den håller på att titta ut ur sitt skal här, men jag vågar inte riktigt dra i skalet för risken är att jag drar sönder den då. Och här är en till som håller på att gro, jag hoppas på den. Däremot den här lilla, den började ju öppna sig, men så tittade jag på den alldeles nyss, tryckte lite på den och ser att den har ju faktiskt ruttnat. Så att den blir ingenting av tyvärr. Det är tråkigt, men
Det är sånt som händer. De andra här vet jag inte. Jag är lite orolig att de faktiskt också har ruttnat. Men nej, den här är fortfarande hård. Och den har ju börjat spricka upp. Den kanske bara är lite långsam. Hoppas på den alltså. Den här då. Den. Också hård än så länge. Får väl hoppas. Det viktiga är ju att hålla dem fuktiga. Och det är lite av en utmaning i ett sånt här växthus. Jag tror kanske att det är lättare i jorden. Men å andra sidan i jord så har man inte lika bra kontroll på vad som händer heller. Så ja, man får titta till dem några gånger om dagen för att försäkra sig om att de fortfarande är fuktiga. Och nu så har det gått ungefär ett halvt dygn sedan jag fuktade den här igen. Så att det börjar bli dags. Men som sagt, de här ska ju planteras. För nu tycker jag att de är stora nog, definitivt. Jag kanske borde ha planterat för några dagar sedan också. Men nu vågar jag inte riktigt ha dem så här längre. För att ifall jag glömmer att vattna så är risken att den faktiskt torkar in. Roten är ju så jätteliten och känslig. Ja, spännande. Nu har det gått 10 dagar. Och jag har faktiskt inte fått ner de här små i jorden, så att nu ska jag plantera dem. Och det blev bara av ena sorten blev det 2 och av andra sorten blev det faktiskt ingen alls. För det var en som hade börjat gro och den klarades inte. Och sen är det 2 frön som inte har grott, så att jag får väl plantera dem och testa ifall de gror bättre i jord. Men jag planterar i alla fall de här små plantorna och i den här krukan så har jag såjord och i botten så har jag lite planteringsjord. Och all den här jorden är steriliserad. Om ni vill veta hur jag har gjort det så finns det en video på det och länken till den videon finns i informationsboxen här nedanför. Så jag tryck till jorden lite. Där. Och så glömmer jag inte att sätta i lappen så att jag vet vad det är jag har i krukan. Så. Och så vattna ordentligt. Om du gillade den här videon och vill se hur det går för de här små hibiskusfröplantorna så prenumerera jättegärna på min kanal och tryck på ringklockan så får du notiser när det kommer ut en ny video. Tack för mig! Hej då!